nu är det dags att dela ut ett pris till årets humorkanal. Gör plats på scen för Sveriges stökigaste YouTube-gäng, Rackartygarna. Rackartygarna. Ja, men där är ni ju. Kom igen, ni får komma nu. Niklas. Niklas, kom igen. Det är typ 400 pers och Laila Bagge. Kom nu. Vi tänkte ta lite luft, det var inte bra läge. Nej, shit, vad kul att se så mycket YouTube-kollegor under ett och samma tak. Helt fantastiskt. Ja, vi är här för att dela ut pris till de roligaste av de roliga i årets humorkanal. Ja, bra. Hoppa om det. Vi har ju våra favoriter och ni har ju era. Men det är ju faktiskt tittarna som avgör. Så de nominerade i årets humorkanal är... Dunderhumor. Kjelle betalar inte. Kjelle visar fingret. Vad fan menar du? Fuck you, fuck you! I just want to be cool. Vad fan har hänt med er? Malvin Studios. Hörru Mulle. Nej. Jag kom bara förbi för att dumpa lite mest. Random Making Movies. Och de två som fått flest röster är... I just want to be cool. Random Making Movies. Bara för att vi tycker det är så himla kul. Och vi hoppas att ni tycker det är lika kul som vi. Ja. Det här trodde vi inte riktigt när vi började för 2 år sedan i vår säng, i min sängkammare. Och bara, ja, ska vi göra lite sketch och lägga upp den på YouTube. Och så blev det att vi stod här framför alla er. Det är helt fantastiskt. Tack så jättemycket. Tack, så jättemycket. Tack till alla som röstade och nominerade och alla som är här. Och,